början. 1-1 mot Assyriska. Det kanske inte var den bästa matchen Bayern har spelat. Vad tycker du själv om den? Nej, det var nog inte. Väldigt, lite svårspelad match också. Men det gäller ju för båda lagen såklart också. Men inte en av våra bästa. Svårspelat, det var så vinden som ställde till det. Vinden var väldigt jobbig faktiskt. Jag vet inte om det märktes uppifrån, men det var väldigt jobbigt med att slå vissa passningar och vissa går ju inte. Och sen ta sig emot vind. Men som sagt, det får man ta. Du spelar hela matchen. Hur upplever du de olika halvlekarna? Andra bättre än första. Vi blev lite långa i laget i första och vi gick och pressade en och en. Medans vi körde lite mer samman i andra halvlek och började hitta spel och lite trianglar. Och sen så kommer ju 1-1 målet då på ett exemplariskt som vi ska spela och då resulterar det i mål. Men andra var bättre än första. Ni har väldigt mycket boll i första halvlek, men det hände inte särskilt mycket i anfallsspelet. Exakt, det hände inte så mycket. Vi hade mycket, ägde mycket boll, rullade fram och tillbaka, men det hände inte så mycket inom avslut. Är det här att det är svårt att spela mot ett lag som ligger kompakt och försvarar sig lågt, eller vad beror det på? Bland annat, men också att vi måste ju komma till avslut. Så är det bara, att komma fram till lägena. Inte bara, det är okej, det kanske är bra att hålla i bollen, men det måste resultera i någonting också. Hur känns det här då, jämför med två raka segrar mot allsvenskt motstånd, sen 1-1 mot ett Assyriska som inte har sitt starkaste lag på planen. Hur känns det nu och efter matchen och inför fortsättningen? Men man lär sig allting, det är ju så. Det är inte att man ska gå ner sig eller någonting så här. Det funkar inte till 100 idag och sen så kollar vi vad vi kan förbättra och varför det inte funkar till 100 och sen går vidare därifrån. Det spelar ingen roll vad det är för lag egentligen. Det ska stämma och vårt spel ska vara mot vilket lag som helst. Där runt Carlos utvisning, två gula på ungefär 2 minuter. Då hettade det till lite i matchen. Blev lite grinigt då? Ja, det är som det ska vara. Vi är alla där på plats ganska snabbt ändå. Så det är så det ska vara. Det händer alltid något ute på Södertälje. Luleå nästa gång. Känner du till dem någonting? Ingen aning. Jag känner egentligen inte till något lag. Jag går ut och kör som mitt spel. Och det spelet vi har gått igenom. That's it. Spränger av vem som sträcker mot oss. Ska bara vinna det. Hur känns det då för Sebastian Bojasen så här långt på försäsongen? Allt kan bli bättre. Så är det.